أكلها دائم وظلها. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. En tumme upp ifall ljudet är bra. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi la mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Vi väntar inshallah in Sheikh Imran. Så kommer vi fortsätta på den här serien. Det är ingen serie riktigt, men måndagslektioner som vi har, där vi kör random ämnen. Men nu har vi fastnat lite på sunna böner och rekommenderade böner. Vart är Sheikh Imran? Glöm inte på lördag inshallah, ni som bor i Uddevalla. Jag bjuder till Uddevalla moské nu på lördag. Lördagen som kommer klockan 19.30 i moskén där. Ni som bor i Göteborg, närliggande städer. Även Sheikh Imran kommer följa med inshallah. Hasdi B kommer följa med. Bidnillah. Så nu, där. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Sheikh Imran. Du har fixat en annan mobil, men den här är subhanallah. Nej, lägg av, lägg av. Jag lovade en svartvit bild för mig. Nej, skoja. Lägg av. Och då svartvit bild. Nej, vi provar igen, Vänta. Jag tänkte ny mobil, men han... La ilaha illa Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Kolla, han ska berätta vilken mobil han fixade. Någon helt... Jag har aldrig hört om det här märket ens. Qaddar Allah wa ma sha fa'al. Istället för att bli bättre blev svartvit. Vi gick bakåt i tiden. La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sedan man ska leka att man har tålamod, vet du, alhamdulillah. Herregud, subhanallah, vi testar. Bismillah. Ja, Sheikh Imran, ja, Sheikh. Jag lovar dig. Nej, jag går. Men bror, jag ser bra. Jag ser bra här. Är det bara jag som ser att hans bild är svartvit? Sämsta, alltså som så här 80-talet, öppna kanalen. Ajib, ja. Nej. Kom igen. Vi låter andra svara. Hos mig är det så. Det här är en, jag tror. Just för vår duo på la ilaha illallah. Den förra mobilen, kalas, den förra mobilen. Den är också kalas. Vad konstigt, ja. Vänta. Musa. Vad heter mobilen bara? Vad heter den? Nella, det är ingen så skum grej. Vänta. Låt mig. Vad är det för märke? Vad heter märket igen? Xiaomi. Jag ska Xiaomi. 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 De är kända idag alltså. Tyskon, har ni hört? Jag har aldrig hört om märket. Xiaomi, kom igen. Men snälla. La ilaha illallah. Okej, vänta. Jag startar om mobilen, vänta. Jag startar om hela mobilen. Okej, okay? Jag har inte gjort det sen jag fick den. Jag har inte gjort det sen jag startade den. Jag startar om hela. Det är Android, exakt. Det är Android, Xiaomi. Ähla kinesiskt märke. Kinesiska har bra grejer. Men jag återkommer. Vänta lite. Grejen är så här. Vissa ibland säger så här. Men det gör ingenting. Kör bara. Det spelar roll bara man hör. Egentligen, om jag ska vara ärlig. Nej, det spelar roll. Vi 2023, vi har... Man kan visa en bra bild av islam och muslimer och fina grejer. Varför ska vi vara bakåt så här, bakåt? När alla andra, alltså kolla musikvideos, kolla ölreklam, värsta reklamen. Sen när vi ska prata om sunna och hadis och allt, ska säga Varför det? Kom igen. Varför? Jättekonstig, alltså filosofin, att tänka så är jättekonstig.
Vi kan ha trassligt ljud, krassligt ljud, suddigt, bild och allt bara keft. Varför? Vi har sanningen, vi har vackraste religionen. Och vi har också dessutom, alltså, vi lever i en tid där man kan, yani, göra det fint. Förstår ni? Jag förstår om man inte kan. Då jag köper det, förstår du? Om man inte har, eller man kan inte, men till exempel den här, kolla, jag har en bok om Allahs 99 namn. Jättefin. Okej? Okay? De har ju inte fint här inne. Så här, med färger och det är fint gjort och skrivet. Man skulle kunna säga, onödigt. Varför bara, de kunde bara trycka, spara pengar, tryck bara en färg. Och bara det är viktigt att folk lär sig Allahs namn. Nej, faktiskt, det är snyggt. Och alla, det är fint så här. Olika färger, olika, vad heter det, mönster här bak. Alhamdulillah. Kolla böckerna bakom mig. Ser ni hur de har tryckt? Jättefina tryck. Fint tryck. Det är fint omslag. Även Koranen. Kolla hur fint omslag de har på den. Som guld så här. Jättefin. Kolla. Ja, den här. Jag brukar läsa från den här röda. Ni kanske har grön. Förstår ni? Alhamdulillah. Det är så. Du håller på med någon satellit där uppe. Bismillah. Varför? Ingen otroligt, ingen i liven bryr sig. Men bismillah rahman rahim. Inshallah vi testar så här. Är det suddigt eller är det bra? Det är suddigt. Vad konstigt alltså. Ah, vad ska jag göra nu? Vad ska jag göra nu med det? Hey, jag har en idé faktiskt. Jag har en idé. Du vet från din data. Man kan inte sända live Insta från data, va? Nej, jag har försökt ganska mycket. För att det hade varit bra ju om jag hade kunnat använda en vanlig webcam och så. Men det går inte. Instagram har inte det egentligen. Det finns ett sätt hackarna använder, sådana här programmerare, bla bla. Men det är jättejobbigt. Det är jättesvårt. Det ska man ska inte kunna göra så egentligen. Så att egentligen nej. Egentligen så nej, man ska inte kunna det egentligen. Så att nej, det måste vara via en mobil. Ja, vad ska man göra? Alltså, jag vet inte. Vad är grejen alltså? Tror du det är någon kamerainställning eller? Nej, jag kollade allt innan vi började. Innan vi började så kollade jag hela, vet du, alla inställningar sådär. Jag tog bilder, jag tog så här, kamera. Jo, det är sant. En nämner här att jag kan ta min iPad. Det är sant, jag kan ta min iPad. Men jag har inget stativ för iPaden. Kolla Musa. Varenda kväll som vi har live. 5 minuter innan liven. Jag tänker, ej just det, jag har iPad. Men sen jag har inte stativ för det. Jag kan inte ställa den upp. Men jag kanske kan hämta den i alla fall. Man kan kanske ställa den så mot den här grejen. Där kommer det vara bra i så fall. Okej, okay. Vi gör så här då. Den här liven, vi sparar inte den. Om det är så här. Om jag är suddig, du är suddig, sen är jag suddig, båda är suddiga. Men om alla hör, lyssna. Hör alla ljudet bra. Tummen upp ifall ni hör ljudet bra. Då vi sparar inte. Vi kan bara köra en live för folk har väntat. Men Musa, låt mig hämta iPaden bara. Jag ställer den här framför mig. Nej, kör. Bismillah. Nu är vi ändå, det har gått 13 minuter på kanalen känsla. Ja, det är så när man är gammal. Fett nice. Vad ska man göra? Ja, sheikh. Så är det. Vi skulle, kommer ihåg förra gången, vi tänkte vi skulle få med Qiyam al-Layl och Tahajjud och Witr och vi hann inte. Taib. Idag, jag har sagt på reklamen i alla fall, jag har skrivit att vi ska gå igenom nattbönen. Mm. Och jag vet att många har frågor om nattbönen. Så jag har skrivit ner här och alla syskon lyssnar på det här. Alla hänger med här. Det vi kommer gå igenom, det är 5 punkter. Och efter varje punkt, älskade bröder och systrar, alla som lyssnar där ute. Må Allah vägleda oss och hjälpa oss. Amin. Det är 5 punkter. Efter varje punkt så kommer jag kolla att alla hängt med. Så att vi kan avsluta punkten och gå vidare. Är det okej? Okay? Systemet som jag har lagt upp för lektionen. Är det okej? Det är så? Taib.
Första frågan. Vi börjar med, vad är, många har hört nattbön, be nattbön, dygden av att be nattbön. Just det, jag sa inte ens frågorna, förlåt mig. Första frågan är, vad är nattbönen? Vad är nattbönen ens? Två, vilken tid börjar och slutar den? Tre, dygden av att be den. Fyra, hur bes den? Olika sätten att be den på. Och fem, witr. Och fem, om salat al-witr. Taib. Första frågan, älskade Sheikh Imran och alla som lyssnar. Vad är ens nattbönen? Om någon säger be nattbönen, vad är ens? Vad är det för något? Bismillah, alhamdulillah, och salatu wassalam ala rasulillah och ala alihi och sahbihi och sallam. Jag hoppas att ljudet är okej i alla fall. Nattbönen är en frivillig bön, mustahab, alltså en frivillig bön som inte är obligatorisk. Som bes på natten mellan att isha har avslutats och att fajr går in någonstans däremellan som man vill. Okej, så nattbönen är en frivillig bön? Frivillig bön, ja. Rekommenderad bön? Korrekt, frivillig rekommenderad bön. Som kan bes mustahab, från att isha, man har bett isha tills fajr? Mm. Precis. Taib, det är nattbönen. Det är svar på första frågan. Det här är nattbönen. Så den är inte wajib. Det är inte obligatoriskt att be nattbönen. Så om jag inte ber nattbönen, Sheikh Imran, det är inte haram. Jag får inte synd. Nej, självklart inte. Okej. Okay. Och den bes från efter att man har bett salat al-isha, så har jag på mig att be den ända fram till fajr. Hänger alla med? Jättelätt förklarat. Så att inte någon ställer sig, måste jag be den? Det är inga måsten, men det är bra. Det är bra att be den, det är rekommenderat att be den. Från Isha, efter att du har bett salat till Isha, kan du be den ända fram till fajr. Taib. Tills Isha har bett. Från att du har bett Isha fram till fajr. Man kan säga så här, för att förtydliga det där. Att nattbönen börjar från Isha till att fajr-tiden går in. Och då menar man att man ber Isha först. Från att Isha har gått in, så egentligen är tiden för nattbönen inne. Men man ska be Isha först. Du kan inte be Isha efter nattbön, utan du måste be nattbönen efter din Isha-bön är klar. Så därifrån, fram tills att fajr-tiden går in på kalendern eller på tiden, det är där som den går ut. Så att ingen tror att den går ut när man ber fajr. Den går ut när fajr går in, tiden. Fajr går in, det är då den går ut. Och börjar efter Isha. Och egentligen då menar man efter att man har bett Isha. Och om man skulle be till exempel på resa Maghrib och Isha tillsammans. Så att man ber Isha i Maghribs tid. Man lägger ihop Maghrib med Isha och ber Isha tidigare. I det fallet så börjar nattbönen därefter. Så då började den tidigare, för nu har du bett din Isha. Så nu börjar nattbönen för dig. Tajib. Kan du återupprepa, syskon, det vi har gått igenom? Någon som kan återupprepa nattbönen, domen för den? Alltså vad är domen? Är det måste? Är det rekommenderat? Och när den kan bes och när den slutar? Alltså när kan man inte be den längre? Vi kommer till allt annat. Raka'a och vad är tahajjud, qimale. Nu är vi första punkten bara. Första punkten. Jag vill säga att alla hänger med. För någon frågade, kan man be den 15 minuter innan fajr? Vi nämnde klart och tydligt. Inga frågor om rakat och witr. Inga andra frågor. Jag frågar er. Paraphrase. Yani, när kan man be nattbönen och vad är domen för den? Det är frivilligt. Det rekommenderat sig. Vissa rekommenderat efter isha och innan fajr. Frivillig från Isha till Fajr. Domen rekommenderar, säger folk. Inte obligatoriskt, men rekommenderat bön. Frivillig bön man kan be från efter Fajr fram till efter Isha fram till Fajr. Från att Isha gått in. Ah. Om tiden för Isha gått in, så kan man be den fast man ska ha bett Isha först. Jättebra. Det är sunna. Perfekt. Så nu,
Jag frågar er, någon ställde frågan, kan man be den 15 minuter innan fajr? Vad blir svaret då, älskade syskon? Älskade syskon, hoppas ni hör mig bra. Jag är inte van, jag brukar alltid ha airpods. Fast sist, det var något skumt med Det är bra inställningen, ljud, så det är nu bra ljud, pratar jag så perfekt här. ljud. Är det bra ljud? Perfekt. Så Perfekt ljud. vad är... Kan man be... Jag frågar er, kan man be, som en person frågade, 15 minuter innan fajr kommer in? Mashallah, svaret blir ja. Mashallah, jättebra. Första punkten, bock, avklarad. Alla är inne nu, har lärt sig. Nattbönen är inte obligatorisk, men det är bra att be. Rekommenderat, sunna, det är frivilligt. Det är jättebra. Men du får inte synd på det om du inte ber den. Och ni alla kan nu, om någon frågar när kan jag be nattbönen, från Ishas tid till att fajr kommer in. Och om du skulle vara på resa och be Maghrib och Isha till exempel, från att du har bett Isha fram till fajr. Jättebra, mashallah. Vi kommer gå igenom alltihop, bi'idnillah ta'ala. Alltihop, bi'idnillah. Två. Vad är dygd? Eller ska jag fråga varför det kallas, för vissa frågar, kanske frågar sen, Qiyam al-Layl, Tahajjud, vad är skillnaden på det här? Varför kallas det ibland Tarawih? Och ibland Qiyam al-Layl och ibland Tahajjud. Bara så att vi klargör den där biten kanske. Det här är egentligen olika namn på samma Ursäkta, vänta bön. en sekund bara. Älskade syskon, skriv ingenting. Jag har öppna kommentarsfält bara för att någon ska kunna se till om ljudet försvinner, yani från mobilen. Om det blir knas med ljudet, inte med bilden. Bilden, vi vet, det kan bli knas. Om ljudet börjar knasa, börja se till oss, okej? Okay? Barakallahu fikum. Skriv ingenting, syster. Vi håller på nu och förklarar, så skriv ingenting, snälla. Barakallahu fikum. Varför heter det ibland Tarawih och ibland Tahajjud och ibland Qiyam al-Layl? Folk är jätteförvirrade. I grund och botten så är det samma bön som vi egentligen pratar om, vilket är nattbönen. Och den är beskriven eller definierad med olika namn som beskriver lite vad det är för någonting. Så de olika namnen kanske beskriver lite vad det är för bön och vad den har för karaktär. Men det är samma bön vi pratar om. Nattbön. Nattbönen, Qiyam al-Layl, att stå på natten. Qiyam Ramadan, att stå på natten i Ramadan. Tahajjud, det är också nattbön. Man har vaknat och man har liksom gått upp och man ber den här nattbönen efter att man En har sekund, kanske sovit Sheikh, innan. förlåt, förlåt. Snälla älskade syskon, skriv ingenting. Snälla, respektera liven. Snälla, respektera alltså reglerna. Jag har bara öppet för att, vad heter det, folk ska kunna se om ljudet inte är, om ljudet är knas. Snälla syskon. Förstör inte för alla andra syskon i rummet idag, snälla. Så Tarawih kallas det när vi ber den i, på kvällen i Ramadan. Korrekt. Och Qiyam al-Layl, vanligtvis ett allmänt namn. Tahajjud, ett allmänt namn. Och det är olika namn som finns i Koranen och Sunnan, men som beskriver den på olika sätt, men det är samma bön vi pratar om. Vi pratar om nattbönen. Okej, men vissa säger att för att det ska kallas typ tahajjud, att man måste ha sovit. Är det rekommenderat eller obligatoriskt det där, att man måste ha sovit innan man ber den? Det är en rekommendation för att uppnå en dygd, att ha sovit och vaknat, och för Allahs skull, då hamnar man i fler goda handlingar och beskrivningar av godhet, som är att man har vaknat och lämnat sängen och ställt sig för bön. Men det har egentligen ingenting med bönen i sig att göra. Det har i så fall med en karaktär av dina handlingar att göra, och en godhet och en önskad handling från dig, att du har sovit och vaknat och lämnar sängen. Men det har egentligen inte i sig en påverkan på nattbönen. Nattbönen är densamma. Det är att be på natten mellan Isha och Fajr. Så egentligen alla de här är samma bön. Samma bön. Men man kallar det lite olika beroende på när man ber den. Korrekt, korrekt. Älskade syskon, kände ni till det eller? Ni har säkert hört Qiyam al-Layl, Tarawih. För när jag säger vi ska be Tarawih, då vet ni direkt, ja det är Ramadan. Ni kommer tänka på Ramadan. Även Qiyam al-Layl,
eller tahajjud, ni kommer tänka på efter att man har bett tarawih i Ramadan lite senare i moskén, så säger de vi ska be tahajjud ikväll. Det där känner ni nog igen, ni som har bett i Ramadan. Vad folk inte känner till gärna, det är att den även kallas för witr. Alltså hela nattbönen tillsammans med witr i slutet, hela den kallas för witr ibland. Det kommer också i vissa texter ibland, i vissa hadither. Man kan kalla hela bönen för witr. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han bad 12 raka'a witr, 11 raka'a witr, eller 9 raka'a witr, eller 5 raka'a witr. Det är egentligen nattbönen med witr i slutet, och då kallar man hela för witr. Det är också nattbön. För witr, även om det är lite annorlunda, för witrbönen, den avslutande, enskilda, udda, den är så att säga inte bara mustahab, önskad, den är muakkada, den är mer än önskad, den är starkare rekommenderat. Det är ju en del av det, det är avslutet på den, det är liksom det minimala åtminstone man kan be av den. Men ibland kallas hela nattbönen tillsammans med den för witr. Men det är namn, det är kärt barn har många namn som man säger. Det är nattbönen vi pratar om. Okej, så egentligen allting är nattbön. Perfekt, perfekt. Älskade syskon, jag nämner igen, vi kommer gå igenom allt. Ta det lugnt. Folk har ingen sabber, du säger direkt va. Chilla till er, ja. Kom igen, chilla lite oss, bro. Snälla, lite sabber. Vi har sabber med att han har svartvit bild redan. Snälla, snälla syskon. Den här svartvita bilden, jag ser ju inte den. Så jag vill att någon som känner mig här, ta en screenshot. Jag vill se det här. Jag vill se den här bilden. Alltså. Ja, jag ska ta med andra mobilen. Det giga. Subhanallah, ja. Här man köper ny mobil, allt, man fixar allt. Ändå sämst. Hey, det är bättre bild när jag, alltså på min, alltså när jag tar bild på den, är det bättre färg än på självaste kameran för min nu. Kan du tänka dig? Låt någon screenshotta istället. Musa, vad har du för mobil? Vad har du? Samsung, iPhone, vad har du? Till Allahumma barik bara. Allahumma barik. Min riktiga mobil, den blev ju snodd. Från en Bolt. Aha. Ja, men det tråkiga är, de kan inte göra något med den. De kan inte öppna den, de kan inte göra något. Den är helt låst, den är allt helt onödan, förstår du? Så, vissa träffade mig den dagen. Och jag skulle sända live, så jag kunde inte sända live för den blev baxad. Och då vissa spred, ej, Musas mobil blev baxad, sådär. Jag gjorde värsta investigation, men jag orkar inte berätta framför alla vad vi gjorde. Sen, vad heter det? Bara någon dag efter, 2-3 dagar efter, det var en broder, han kom, han hade fixat den, alhamdulillah. Han hade fixat den bästa mobilen, alhamdulillah, bara för lives. Han ville äger. Äger för live. Ja, han ville äger för allting jag gör, så han tänkte här, fixa den. Alhamdulillah, wallah, bättre än den förra till och med. Alhamdulillah. Jag kanske också tappa bort den någonstans imorgon, så där. Nej, vi måste fixa det här. Det går inte. Vi har massa viktiga lives framöver. Det går inte så här, syskon. Jättekonstigt alltså. Jättekonstigt. Ajib. Taib. De flesta hänger med. Den tredje frågan är, vad är dygden av att be nattbönen? Varför är det bra att be qiyam al-layl, tahajjud? Alltså, finns det någon hadith om det ens? Mashallah. Finns otrolig dygd. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa att afdalus siyami ba'da ar-ramadan shahrullah al-muharram wa afdalus salati ba'da al-farida salatu al-layl. Att den bästa fastan efter fastan i Ramadan är fastan i Muharram, att fasta i Muharram. Och den bästa bönen efter obligatorisk bön är nattbönen. Den bästa bönen efter obligatorisk bön, yani bland sunna bönerna, är att be på natten. Så det är den bästa av, så att säga, alla frivilliga böner i rang. Snälla, alla älskade syskon, skriv ingenting. Skriv inte din egen faida heller, om du har en nytta som du vill lägga till, skriv inte. För ibland skriver folk fel, och då måste jag säga, typ, det blir skämmigt, för jag måste typ säga, rätta dem direkt framför alla. Jag får ju inte vara tyst. Om jag ser någon i min live skriva saker som inte stämmer om islam, jag kan inte typ säga, jag låter det vara för att vara snäll. Jag måste rätta det för att folk ser det. Och att vi tysta båda två,
kan leda till att folk tror att det här var okej, det personen skrev. Så snälla, skriv ingenting som inte är snälla. Tack så mycket. En simpel regel. En regel. Skriv ingenting. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Och profeten sallallahu alaihi wasallam, han sa också en väldigt kraftfull, värdefull hadith: alaikum bi qiyam al-layl fa innahu da'bu salihin. Att be nattbönen, för det är kännetecknet hos de rättfärdiga. Och huwa qurbatun lakum ila rabbikum. Och det är någonting som får er närmare Allah. Och mukaffiratun li sayyiati wa manhatun 'anil ithm. Det är någonting som stryker bort synder och det är någonting som hindrar från synden. Så det här är egenskaperna och de dygderna som finns i nattbönen. Det är kännetecknet hos de rättfärdiga. Kännetecknet hos de rättfärdiga. Och det är någonting som man närmar sig Allah med. Man närmar sig Allah med det. Och det är någonting som stryker bort synder. Wipe out sins. Och det är någonting som hindrar från nästa synd. Som hindrar, och om jag är en person som ber om nätterna, yani, det hindrar mig från att hamna i massa synd. Exakt. Och det här är välkänt i historien, från förut och även idag, att folk som ber nattbönen Qiyam al-Layl, deras liv ändras. Allt ändras. Ja Allah, ja Karim. Må Allah göra oss alla bland dem som ber nattbön. Amen. Amen. Och det är någonting som kanske man kan lägga till här ändå, när ni ändå hör mig, jag inte ser mig. Ofta kan folk kanske hoppa över nattbönen för att de känner att det är väldigt mycket att be. Så här 11 raka'a, 9 raka'a eller så här. Be witter i alla fall. En raka'a. Eller 3. Så har du bett nattbönen. Du har bett nattbönen. En del av den. Kanske inte i hela full och inte alla raka'a som man kan och sunna i. Men det är nattbönen. Och faktiskt, i våra hemländer så är man ganska strikt med witter. Vi kanske kommer komma till den diskussionen sen. Det finns vissa som till och med säger att witterbönen är obligatorisk. Men i vilket fall, Imam Ahmed rahimahullah, som inte anser att witter är obligatorisk, säger att den som inte ber witter, han är en dålig person. Och man ska tvivla på hans vittnesmål om han struntar i att be witter hela tiden. Så det är väldigt kraftfullt. Witter är ändå det är ändå nattbön. Alltså. Vi kommer till mer om witter. Tror jag när vi, för att min nästa punkt var hur man ber nattbön och sånt. Sen tar vi slutar med witter. Annars vi kan blanda ihop saker. Så syskon, hörde ni dygden av att be nattbönen bland dygderna? Är ni med eller? Vi kommer efter det här gå igenom hur bes nattbönen. Men bara den här punkten. Hörde ni hur man ber hörde ni dygden av nattbön? Någon som kan paraphrasa, någon som kan nämna. Jag gillar att liven är med folket så att man ser vem är med. Och vem sitter och dricker parking och spelar samtidigt och gör något annat. Lyssna bara på liven. Och vem som fokuserar, vem som skriver och vem som har bäst bra minne. Allting, alhamdulillah, kommer fram här. På riktigt, syskon. Kan ni nämna då? Om någon frågar dig, Abbo, du lyssnade på en hel lektion med Musa och Imran. Vad är dygden av att be nattbönen? Varför ska jag be den? Men din penna är blå, visst? Ja, min penna är blå. Ja, den syns bra. Bra färg. det här var fint. Mashallah, Sheikh Omar inne. Al-Maghribi. Mashallah. Han sa... Musa, jag har lagt på min reklam. Ny mobil. Jag har lagt på min status. Det blev fel. Totalt. Hindra från synder. Perfekt. Hindra från synder. Måste man be rest... Va? Måste är bara 5, resten är en extra... Va? Skydd mot kommande synder, skydd mot synder, sudda bort synder, hindra från att begå synder, stryka bort dina synder, hindra dig från att göra synder. Kännetecknen av de rättfärdiga, för en närmare Allah, stryka bort synder, hindra från nästa synd. När får man ställa frågor och svara? Inte i den här liven, det här är inte en frågestundslive. Skydda sig mot prövningar. Livet ändras, hindrar att man hamnar i synder, man känner tecken på sig. Bästa bönen efter Farida, exakt Farida, de obligatoriska bönerna. Man närmar sig Allah med bönen, synder stryks, hindrar en från att begå synd, känner tecken hos de rättfärdiga.
Taib. Jättebra. Så det är den bästa sunnabön du kan be. Efter obligatoriska, det är många bra sunnaböner, men den bästa är nattbönen. Så vi har, mashallah, nu är vi alla klara med den här punkten. Någon skrev här, får sina dua besvarade. Och det är faktiskt en, ska vi nämna den där? Ändå, det är ändå en hadith att det är bra att göra dua i sista tiden av natten. Ska man köra? Ta absolut, självklart, mashallah. Det är en känd och välkänd och bekräftad hadith att Allah subhanahu wa ta'ala stiger ner vid den tredje delen av natten och frågar tjänarna, eller säger, utropar till tjänarna att vem ber mig om någonting så att jag kan ge den, vem ber mig om förlåtelse så att jag kan förlåta den. Och detta är då den tredje delen av natten, som oftast är den önskade tiden hos många, och profeten sallallahu alaihi wasallam generellt, att be den här nattbönen på. Och det är där man gör dua. Men man måste inte använda den här tiden för nattbönen. Du skulle kunna vakna och göra dua bara. För att detta är en tid där Allah besvarar dua, en tid där Allah förlåter, en tid då Allah har stigit ner till första himlen. Så visst, men det finns en koppling dit, självklart. Det finns en koppling mellan den här tiden och att dua besvaras. Okej, okay. Nu kommer en viktig fråga här. För att du sa att det är den sista tredjedelen av natten. Hadisen nämner ju det. Och det är flera hadiser liknande. Och Allah ställer till exempel, vem frågar mig om något så jag må ge honom. Men en viktig fråga här är, vilken tid börjar, alltså hur, om jag vill idag vakna den sista tredjedelen av natten, hur räknar jag ut det här? Och efter det här så går vi vidare till nästa punkt, hur man ber nattbönen, inshallah. Nej. Det är egentligen att ta tiden mellan Isha och Fajr. Nej, är det inte Maghrib och Fajr? Maghrib och Fajr. Och sen så egentligen, det finns olika sätt att räkna ut det här, men man kan, om vi skulle kunna dela det i tre delar, så ser vi den första delen av natten, och så har vi den andra delen av natten, och så har vi den tredje delen av natten. Det är inte alltid jättelätt att räkna ut det på det sättet. Jag tror att det finns någon hemsida faktiskt som man kan skriva ner och räkna ut det på. För ibland oss så kommer ibland så här Maghrib nästan 12 timmar innan Fajr, och det blir lite svårt att dela upp det. Men låt oss säga att Maghrib är klockan 8 och Fajr är klockan 5. Då har vi ju snabbt tre delar av 8 till 11, sen 11 till ungefär 1-2, sen har vi från 1 till 5. Så att det är någonstans där i den sista delen av dessa tre delar som blir en tredjedel av natten. Om vi delar upp natten i tre delar. Inte alltid jättelätt att räkna ut faktiskt, men det är ungefär där om man ser det på det sättet. Och om du har någon annan metod, måste jag berätta. Nej, det är den metoden jag vet, att dela upp den i tre. Vissa appar, det fanns någon app här. Det finns andra appar också som jag hört som visar när tredjedelen av natten kommer in. Det är nice. Precis. Då vet man att det här är en jättebra tid att be nattbönen på. Och göra dua för också. Ja, det var ett sidospår. Jag tänker så här, Sheikh Imran. Hur ber man nattbönen? Berätta till oss de olika sätten. Jag vill be nattbön ikväll, i natt, nu. Efter liven, säger vi. Hur ber jag? Det är många undrar hur man ber. Är det 11, är det 13? Kan jag be mer än 13? Be jag 2 i taget? Läs högt, tyst, vad gör jag? Så här stänger jag kommentarerna innan folk kommer slakta oss. Vänta. Så. Vi utgår i grund och botten från den allmänna regeln kring nattbön. Och det är att eftersom nattbönen egentligen är en frivillig önskad bön, så är den också inte egentligen begränsad, förutom att vi i så fall vill följa profeten sallallahu alaihi wasallam, som har gjort det i ett visst antal rakat. Vi känner till att profeten sallallahu alaihi wasallam brukade be nattbönen i 11 rakat, som det nämns i Bukhari och Muslim. Men när profeten sallallahu alaihi wasallam talar om nattbönen, så säger han salatul layli mathna mathna, att nattbönen är 2 rak'at 2 rak'at 2 2. Och när någon av er fruktar för morgonen, när fajr är nära eller tiden för fajr börjar komma in, så avsluta med en rak'at, alltså avsluta med witr. Denna hadith och innebörden av det han säger är egentligen,
Nattbönen generellt, om vi ska se det i ett öppet koncept av att du kan be extra böner, du kan be dessa frivilliga böner, du kan vara en person som ber på natten, så är det två och två man ber. Man ber om två och två, två och två, två och två. Okay? Och man avslutar med en raka, så att det blir en udda, och det är det som kallas för witr. Men förutom detta allmänna koncept, eller ska vi kanske stanna där lite? Vänta, ge ett exempel på 2-2-2 avsluta med witr. Hur? Kan jag be till exempel 2, okay, sen 2, sen göra 1? Korrekt. Du kan be 2, salam, 2, salam, och sen göra 1. Och salam. Du kan till och med be 4 på en gång, och sen 1. Men vi vill inte gå in på massa detaljer, det kanske förvirrar folk. Men säg att du skulle be 2, 2, 2, 2 till 10. Eller till 20. Eller hur många du vill egentligen. För det finns inte i den här hadithen som sagt en begränsning. För vissa, vi vet att profeten sallallahu alaihi wasallam, han brukade be 11 raka, säger vi. Det vet vi att det är sunna, vi vet att det är det han är känd för, det är det han har gjort. Är det därför många moskéer ber så, tarawih? Korrekt, korrekt. Och det har absolut en dygd, men det är inte en begränsning som är obligatorisk att hålla sig till när det kommer till en frivillig bön, även om det självklart är en bekräftad sunna. För vissa kanske inte läser så långt, ber så långt, gör alla dessa adhkar i ruku och sujud. Och så här, 12, alltså 11 raka för dem. 11 rakat, det blir 40 minuter. Den har velat be hela natten. Jag ska vara uppe, jag ska be idag. Och då man kan be hur många man vill. 2 och 2 och avsluta med en rakawiter. 2 och sen salam, 2 och sen salam, 2 och sen salam. Tills du avslutar med en rakawiter. Det är det hadithen säger här. Så kan man absolut göra, och då är det öppet. Vad är witr? Witr betyder udda. När någonting är udda. Och det är den avslutande bönen på nattbönen, egentligen, som är i udda antal och avslutas med en. Alltså det är en raka. Det är den som kallas witr. Nu den här witr som är i en raka, den kombineras ibland med bön innan. Två raka innan och sen en witr. Det är egentligen nattbönen här. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han beskrev ju nattbönen. Han sa salatul layli mathna mathna. Nattbönen är två och två, eller hur? Och när ni fruktar morgonen, alltså när ni vill avsluta, avsluta med en raka. Det är witr. Så som sagt, witr är en bön, men det är en del av nattbönen. Om någon bara ber witr, bara ber en raka innan han sover. Bara så. Så han bett witr, och han har bett en del av nattbönen. Tamam. Låter bra. Läser man högt eller tyst? Kan man göra båda? Kan man läsa tyst och kan man läsa högt? Det är frivilligt. Båda gills. Oavsett om man läser högt så att man hör. Eller att man läser tyst, så är båda okej. Men det är från profeten sallallahu alaihi wasallam och sahabas generella vägledning. Att de brukade recitera lite högt under nattbönen som man kunde höra. Jättebra. Tamam. Finns det någon sunna? Alltså, finns det någon specifika saker som är sunna surer som är sunna eller rekommenderade att läsa under witr eller shafa wal witr, alltså de här sista under nattbönen? Egentligen så är det som det finns ju självklart många hadither som beskriver lite olika saker som profeten sallallahu alaihi wasallam har läst och reciterat under nattbönen. Men det är olika utdrag och olika suror, ibland långa, ibland korta. Men det som är sunna kräfta, det är det som det citerar det vittne till som witr. Och det som profeten sallallahu alaihi wasallam har bett witr bönen oftast som, det är tre raka. Profeten sallallahu alaihi wasallam har bett witr i tre raka oftast. Två och sen avsluta och sen en ensam. Eller så kan man också be den tre i rad utan att sitta emellan och sen avsluta i slutet bara. Båda går. Till och med går också faktiskt, det går att be den som maghrib. Om vi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, Kufas madhhab, Abu Hanifa, Sufyan och så vidare, de bad witrbönen som är tre raka, de bad den som maghrib med två tashahud i. Två tashahud och en salam. Alltså en taslim. Så som maghrib. Det finns en hadith som säger likna inte
Witter med Maghrib. Men det finns jättemycket diskussion om den. Är den autentisk, inte autentisk, är den bekräftad, inte bekräftad. Vi känner till från profeten sallallahu alaihi wasallam generellt att han alltid har bett när han har bett. Witter har han bett. Sheikh, vänta. Det laggar. Vänta lite. Det laggar lite, vänta. Chilla lite. Testa prata. Ja. Ja, bismillah. I det stora hela, syskon, hängde ni med sista här, hur man ber, hur man kan be nattbönen? Vad säger ni? Hängde ni med? Hur man ber nattbönen? Alltså, hur menar ni med en raka? Får man ta tashahud i slutet då bara, eller? Allahu akbar. En raka med tashahud, exakt. En raka, och sen attahiyatul illa wa salat till slutet. Salam akrahtallah, salam akrahtallah. Precis, precis. Vi väntar lite, bara se att folk har hängt med. Okej, ni som är inne i liven, må Allah belöna er, bevara er alla, oss alla, alla amin. Kan ni berätta lite sätt som vi har gått igenom, man kan be, vad ni förstått av att nattbön, hur man ber den, och witter. Jag vill se om folk hängt med. Av det ni har hört, hur har ni förstått att man kan be nattbön, witter, qiyam, allt det här? Vilka sätt? Om jag ber tahajjud sen vill be salat witter, måste jag det be salat shafa innan witter, eller behövs det inte? Då jag redan bett tahajjud. Det här är en fråga. Först jag svarar på de frågorna, det kan vi ta sen. Två raka salam, sen witter, exakt. Två och två avslutar med en, exakt. Att man ska be nattbönen två i taget, exakt. Två och två avslutar med witter. Man ber två och två sedan en witter. Witter är en raka. Tredje del av natten efter maghrib innan fajr, man kan be två och två sedan en witter. Bra här. Här ser be den två raka hur mycket du vill och avsluta med en witter. Mashallah. Alltså två raka, sen salamu, sen en och salam, eller två salam, sen en och salam. Det blev jättejobbigt. Wallahi. Jag blev själv förvirrad. Förlåt, är inte nattbön två raka? Nej, nattbön exakt så som vi har gått igenom nu. Som Kreshnik säger, man kan be den som maghrib också. Man ber två och två avsluta med witter. Två och två raka avsluta med en raka. Okej, jag har en fråga till er. Kan man be 20 raka? Två, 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 tills det blir 20, sen avsluta med en. Går det? Vad säger ni? Kan jag be 20 styck? Alltså två i taget, ända till jag är på 20 raka. Och sen avsluta med en. Okej. Jättebra, ni har rätt. Jag har en fråga nu. Vi ser att idag jag är fett trött. Jag orkar inte be någonting. Jag ber bara en, witter. Är det okej? Okay? Gills det här? Vad säger ni, älskade syskon? Gills det? Jag ber bara en witter. En raka och sen går och sover. Yusuf Gundus som säger nej, max 10, det är faktiskt fel. Jag sa ju att de alla andra hade rätt, habibi.
Okej. De flesta svarar här faktiskt rätt. De flesta förklarar också hur man kan be nattbönen. Men okej, om alla ändå svarar rätt på allt det här. Vad är problemet då? Ni alla svarar ju rätt här inne. Ni alla som har lyssnat och svarat och mashallah, ni har blivit kunniga. Ni kan själva gå och berätta om alla om nattbönen. Så vad är frågorna kvar efter det här om nattbönen? Jag har en fråga, Imran. Kanske någon kommer undra. Måste man göra dua al-qunut i witr? Dua al-qunut i witr är mustahab, önskat. Och Rekommenderat, ja. syftet med att göra den här duan är egentligen att be om Allahs barmhärtighet, Allahs förlåtelse. Och egentligen så finns det ingen självklar, så att säga, obligatorisk bön som måste göras, utan man kan göra dua vilket man vill om Allahs förlåtelse och Allahs barmhärtighet och vägledning. Det som är känt från sunnan är att göra det som han lärde Hassan radiallahu anhu och Hussein, där han lärde Allah mahdina fi man hadait, det som finns med i kanske muslim sådär, witterbönen, dua qunut, Allah mahdina fi man hadait, wa'afina fi man afait. Den är ju från sunna och profeten sallallahu alaihi wasallam har lärt oss det. Men om någon skulle göra en annan dua, säger vi Allah, Allah maghfirli warhamni wa'af anni. Det är också okej, det är också qunut. Så den här qunut, den är mustahab, önskad, inte obligatorisk. Och man måste inte be den. Nu kanske någon kommer sitta här bakom skärmen och tänka, vad är ens qunut? Vart är det sujud? Var någonstans? När? Vad pratar du om, Sheikh Imran? Qunut är dua i witterbönen, den sista rak'an, som sker antingen innan ruku eller som sker efter ruku. Och majoriteten anser att den bör vara efter ruku. När man har sagt som Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, så gör man dua qunut här i witr. Här när man ställer sig upp igen innan sujud. Det här man gör dua. Ja. Är det vi brukar göra i tarawih i Ramadan? Vi tar upp händerna precis, till amin, amin. Det brukar finnas igen i Ramadan. Och det är det man brukar be witr i slutet i tarawih. Exakt. Imran, vad menade du med tre witr? Menar du bokstavligen tre styck, en och en? Tre raka'a witr, som oftast är det som är kändast att profeten sallallahu alaihi wasallam har bett witr som. Det är två och en. Det går att be som två raka'a och salam efter dem. Och sen en raka ensam och salam efter den. Och det går att be dem tre ihop. När du bara sitter i sista, tredje och gör salam. Och tashahud. Du står upp, du står upp, du står upp. Och sen sitter du och gör tashahud och salam. Båda de här två sätten går att bekräfta det och går att göra. Och i de här tre kända witterbönerna kan man säga. Som profet sallallahu alaihi wasallam har bett. Som är ett avslut på nattbönen. Så brukade han då recitera Sabbis min rabbikal a'la i första, Qul ya ayyuhal kafirun i andra, och sen Qul huwallahu ahad, eller ma'udatain också efter dem, falaqun nas, i den sista witr ensamma. Det är det Musa kanske frågar om innan, vad ska man läsa här, eller om det finns någonting beskrivet i vad man läser här. I så fall är det i de här tre sista man läser det här, och det är bekräftat från sunnan. Men tre witr, alltså det som ofta folk känner till, folk känner gärna till så här, att man ska be witr. Och witr är tre raka. Det är sant. Det som har beskrivit witr mest från profeten sallallahu alaihi wasallam har varit tre witr. Två plus en. Det som kallas för shaf'u witr. En tvåa och en etta. Alltså tre. Men samtidigt så är det ju också avslutet på nattbönen. Det är den sista delen av nattbönen. Så det är en del av nattbönen. Det är de sista två. Och en ensam witr egentligen. Men om man bara vill be witr, man kan be witr en raka. Man kan be witr tre raka. Man kan be witr fem raka och bara sitta i sista. Man står upp, står upp, står upp, står upp. Och står upp här och sitter i en femte. Det går också att be så. Det var någon som hade en viktig fråga. Olika. Ja, fortsätt. Någon frågade så här. Om man har böner att ta igen, ska man be witr ändå eller ska man tänka på att ta igen de där bönerna man missat? Är frågan om man ska välja mellan att ta igen eller välja att be witr?
Jag vet inte. Den personen får skriva igen. Personen får skriva. Är witter endast avslutande? Så om man bad en raka witter och vaknar sitter till av natten. Ah, vill be tahajju. Kan man be två raka sen witter igen? Per, jätteviktig fråga här av Yemahis. Du vet, ibland, vi säger du är trött imran, du ber witter. Men sen du vaknar sitter till av natten, du vill fortsätta be. Kan man inte be här, fast man avslutar inte med en till witter? Man gör bara två raka till exempel, eller åtta raka. Absolut, absolut. Profeten sallallahu alaihi wasallam han sa la witrana fil layla. Det finns inte två witter på en natt. Om du har bett witter, då har du bett witter. Så om du vaknar och det finns tid och du vill be extra böner, frivilliga böner, du får be frivilliga böner två, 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 så mycket du vill egentligen. Det är en frivillig tid, det är en frivillig bön. Så absolut, du får be även efter witter. Och profeten sallallahu alaihi wasallam i sahih muslim bekräftas be efter witter. Det bekräftas från profeten sallallahu alaihi wasallam att han bad efter witter också. Så det är önskat och det är tillåtet att be efter witter, men du gör inte witter igen. Du gör inte witter en gång till. Någon fråga om man kan göra dua i witter, dua i sujud. Man kan göra dua i alla sujud, hela qiyam al-layl, hela tahajjud, hela alltså nattbönen i varje sajda, varje gång du på pannan är på marken kan du göra dua. Den personen som frågade, självaste personen som hade om det här med att ta igen bönen, får skriva sin fråga så att det inte blir något fel, inshallah. Är en fråga, Almir, vad säger du, kan man kombinera missade sunna bönen tillsammans med witter, att kombinera nya? Nej, Rawatib kan man inte kombinera nya med. Kan man välja endast att läsa surah al-Fatiha alla raka, inklusive witter? Låt oss säga någon som kan... Helt okej. Eller hur? Helt okej, inga problem. Det enda kravet jättebra. Som finns i bönen är Fatiha. Att citera mer än Fatiha är alltid önskat, eller så att säga alltid rekommenderat. Men det är aldrig obligatoriskt. Det är al-Fatiha som är obligatoriskt i alla böner. Tamam. Kresnik hade en viktig fråga. Finns det någon dua man säger specifikt direkt efter witter? Det finns från sunna profet sallallahu alaihi wasallam, subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus. Det är någonting som subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, rabbi malaikat wa ruh, sa? Korrekt. Eller är det där tillägget där? Så den här duan, den finns i Hizbul Muslim också om jag minns rätt. Den säger man efter man har avslutat witter. Vad är bättre att göra, dua på sujud eller efter bönen? Dua görs i sujud. I sujud. Finns det någonting mer här vi har missat? Har vi missat någonting innan vi avslutar liven här? Två raka innan fajr som är värd mer än hela världen och allt som ska man ha bett witter först? Ah, perfekt, vänta, svara inte Sheikh Imran. Nu vi ska se alla som har varit med här. Ni ska kunna svara på den här bidnilla. En person frågar om man ska ha bett witter innan man ber de här två raka sunna till fajr. Vad säger ni? Frågan jag ställer publiken, mina bröder och systrar. Om jag vill be witter, ska den ha betts innan två raka sunna till fajr som är bättre än hela dunya wa ma fiha och det som finns i dunya? Ni som har svarat ja, ni har rätt. Witter bes självklart innan sunnat till fajr. För sunnat till fajr bes när fajrbönen har kommit in. Exakt. Som Hafsa. En fråga jag kan ta med mig som inte glömmer den. En fråga jag kan ta med som inte glömmer. Om någon hade avsikt att be witterbönen eller har en vana att be witter. Och sen han försov sig eller glömde botten. Och så bara, klockan så här på morgonen klockan 8. Just det, jag glömde witter.
då kan han be den nu. Han kan be den när han kommer på den. Man kan qada witr. Man kan be witr där. När man kommer på den. Tamam. Jättebra. Låt oss säga att jag är min kompis nu hemma hos mig. Kan jag be typ så här, nattbön idag frivilligt med honom? Det är okej, okay, det är okej. Okay. När du vaknar för witterbönen, du får wiswas och medan du ber, du glömmer bort vad du läser och så vidare. Räknas den fortfarande? Hör du? Nej, vad var frågan? Hörde inte? Om man vaknar... Grejen är, jag svarar inte på wiswas-frågor egentligen. Så ni vet, jag säger det nu öppet så att alla vet. Så ingen skickar till mig någon wiswas-fråga. Alltså folk som lider av wiswas. Den här personen undrar, kanske inte har wiswas, men frågade om det skulle hända. Man vaknar upp, man ber witter och glömde bort i bönen vad man läste. Gills bönen ändå? Jag tror det menar wiswas lite kring i självaste bönen. Vilken sura man läste efter bönen. Har du reciterat al-Fatiha så bönen är giltig. Och om du får tvivel efter du har klargjort bönen är klar, bara, vad läste jag egentligen, jag glömde, jag vet inte vad jag läste, då är det klart, du ska inte gå tillbaka. Vad var det mer? Det här är frågestund, älskade syskon, om witter, om vad heter det här då? Wiswas, det är shaitans viskningar. Så du vet, folk som lider av det är nästan som sjukdom. Det är jätteproblematiskt. Mycket problematiskt. Jag brukar säga till folk, alltså, vi har spelat in lektioner om det. Så att folk kan lyssna på det. Ta den islamiska medicinen eller receptet för wiswas. Och samtidigt också, om man har grov wiswas, att man söker hjälp hos vården. Om den är grov. Alltså gå och sök hjälp hos vården. Det är ingenting jag kan hjälpa med. Det är jätteallvarligt. Jag kan ge ett exempel, en person som gör wudu i 40 minuter och tror att den inte har blivit blöt. Så den gör wudu igen, och wudu igen, och wudu igen, och igen, och igen. 40 minuter, 30 minuter. Och sen frågar mig, jag gjorde wudu i 30 minuter, men kanske att vatten inte nådde här. Och kanske, du vet, fett med tvångstankar. Det finns, alhamdulillah, jag tackar Allah. Det finns faktiskt vård för det. Och jag rekommenderar alltid att folk... både lyssna på våra lektioner som handlar om det och också söker eventuell vård. Må Allah skydda oss alla, Allah amin. Om en person har missade böner, hör Imran, från år tillbaka. Om en person har missade böner från flera år tillbaka, kan den ändå be nattbönen eller måste den ta igen alla gamla obligatoriska som man missade för flera år sedan? Men det där är ju en diskussion om att ta igen böner. Den kan i vilket fall be nattbönen ändå. Det, eftersom även om man ska ta igen bönerna som förut så måste det inte ske i ordning. Det måste inte ske inför någonting annat eller istället för någonting annat. Utan du är fri att be nattbönen också. Inga problem. Taib, jag har en fråga här. Publiken får svara. För att vi har pratat om det. Kolla bara att alla hänger med. En person frågar här, om Fajr kommit in och du vill hinna be tre witter och två sunna Fajr och sen Fajr, kan man eller ska man prioritera Fajr? Vad säger ni? Fajr har kommit in, kan jag be tre witter då? Publiken, mina bröder och systrar som har varit med och lyssnat får svara inshallah. Hafsa Dini säger Fajr först. Ska man be witter efter Fajr? Om du säger Fajr först. Rondo som säger prioritera Fajr. När man svarar så, då kan man ju ändå få en känsla av att prioritera Fajr. Men om du vill, yani, du kan göra witter och sen be Fajr. Det är för sent.
älskade bröder och systrar, när man säger två rakat sunna innan fajr, det betyder alltså de här två rakat sunna till fajr, de här två rakat som är bättre än dunya och allt som finns i den, det här är två sunna som hör med fajr bönen alltså fajr måste, tiden för fajr måste ha kommit in, förstår ni? Tiden för fajr måste ha kommit in, sen ber man två rakat, sen ber man fajr. Witter ska vara innan ens fajr-tiden har slagit in. Hänger alla med? Mm. Ja, jag tror, Allah, när jag tittar på kommentarerna, det känns som att alla har hängt med alltihop, hela liven. Någon har svarat fel ibland, men det gör ingenting. De flesta, alltså folk hänger med. Och även den som svarat fel, om den inte gick ut från liven och stannade kvar inne, då har den lärt sig också det som är korrekt. Är det något vi har missat, syskon? Är det någonting som ni undrar? Ah, det var den här grejen. Varför har ni inte svarat på det? Någonting. Om det vi pratar om. Om ämnet. Yani witr, qiyam al-layl, tahajjud. Jag tänker om man gör så här varje ämne, Sheikh Imran. Alla kommer bli kunniga. Alltså verkligen lära sig att bli kunniga. För att vi går inte vidare förrän vi är klara med en punkt. Sen går vi till nästa punkt och alla ska vara med. Ja, nice. Bella Sid har ställt en fråga. Vad var frågan? Bella, skicka om din fråga. Pratar ni om bönerna? Vi pratar om nattbönen bara. Ah. Får man göra dua på sitt språk, det vill säga svenska, under qunut? Den där var faktiskt intressant. Man bör inte göra det eftersom det är en, det finns olika åsikter om det också, att om man verkligen inte kan göra dua på ett annat språk än sitt eget språk, så kan man göra dua på sitt språk eftersom det är dua här man ska göra. Så om vi utgår från att man skulle kunna göra dua på sitt språk i sujud och i tashahud, för att man är inkapabel att klara av det på arabiska, då kan man göra det där också eftersom det är en plats av dua. Men för att det finns andra också bland åsikterna som säger att man inte ska göra det, inte blanda ihop det i momenten i bönen, så kanske man kan låta det vara till en annan plats eller en annan tid där man gör dua på sitt språk istället, så att inte det förvirrar folk. Det skulle kunna förvirra folk att känna till det. Men rent grundmässigt, med tanken på det vi vet om sujud och andra platser för dua när man gör det i bönen, så är det okej om du är inkapabel på att göra det på arabiska. Barakallahu fik, Sheikh. Va? Om man ber tahajjud bönen och gör dua, men va? Och gör dua, men sen ser man dua i drömmen samma natt, är det ett tecken? Tecken på vad? Här är en fråga. Bella frågade. Jag frågade, om man ber tre rakat, nej, bara om man bara kan tre sura, exempelvis om man är konvertit och hittills enbart lär sig tre sura, kan man läsa samma sura i de olika bönerna? Alltså när man gör två raka, sedan två raka. Yani efter al-fatiha kan jag läsa ikhlas. Sen nästa raka, al-fatiha ikhlas. Al-fatiha ikhlas. Al-fatiha al-nas. Absolut, inga problem. Du kan läsa samma sura och du kan repetera varje, du kan repetera suran också med flertal gånger så mycket som du vill och restera. Du kan, inga problem. Inga problem alltså. Någon frågar, hold on, så är det en specifik dua man säger under dua, witr, yani qunut al-witr, eller sin egna fast på arabiska? Det har vi faktiskt svarat på. Vad säger ni? Finns det en specifik dua i qunut? Jag frågar publiken, bröder och systrar. Vi har faktiskt nyss, vi gick igenom det nyss. Finns det eller finns det inte? Ni behöver inte ha memorerat den, det är chill alltså. Det är bara att leta upp det. Jag sa, råkar förseja mig. Ah, bra fråga, vi tar den efter. Där har du svaret. Alla som svarar ja där. Kan man hålla i Koranen när man ber tahajjud eller witr och läser ifrån den? Du vet, som i vissa moskén ibland på nattbönen, de har Koran, de läser ifrån den. Absolut, det är okej. Okay. Det är inga problem. Man kan hålla i mushaf och man kan recitera från den, inga problem. Du kan skriva alltid dua ul-qunut. Googla upp, det finns fullt. Och även vissa sa att det finns i Hisn al-Muslim. Men jag undrar vad man ska skriva i Hisn al-Muslim. Ska man bara skriva qunut eller? Qunut. Nej, witr. Och kall, om man har Hisn al-Muslim appen och skriver åkallan
alltså, och skriver witter, då kommer åkallan vid kunut i witterbönen. Och så kommer det flera styckna. Den här Allahumma hdina fi man hadait, den finns med här. Ha. Aho. وعافني في من عافيت وتولني في من توليت förstår ni, den finns där. Skriv bara witter med W. Det laggar. Frågan var här ovan också, kan man recitera från Koran från mobilen, ur mushafen i mobilen när man ber nattbön? Ja, man kan, inga problem. Inga problem. Det finns här Koranappar som man har den öppen, man läser från mobilen, inga problem. Får man ha Koranen i handen under nattbönen? Ja, det är inga problem. Majoriteten anser att man kan. Hanafi anser att man inte kan, men majoriteten anser att man kan allvar. Om man ber tahajjudbönen och gör en dua, sen ser man den här duan i drömmen. Är det tecken på att den är accepterat? Nej, nej, det har ingenting med det att göra. Okej. Bara frågor som har med det här att göra, syskon. Som har med liven att göra, inte andra frågor. Men här, här kan man recitera från mushafen i mobilen under fardbön. Man kan, alltså det gör inte bönen ogiltig, men det är föredraget, önskat och föreskrivet att inte läsa från mushafen i obligatoriska böner, utan då ska man använda sig av al-Fatiha och det man kan och har memorerat, eftersom det är så vi känner till att profeten sallallahu alaihi wasallam och sahaba alltid har bett. Man har alltid bett ur minnet i grund och botten och inte varit i behov av mushaf och liknande, eftersom det var tänkt att man ska ha det från minnet, även om det är lite. Även om det är lite man kan, så reciterar man det. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger i faqra om att yasra min al-Quran. Att recitera det som är simpelt som du kan ur Quran, det betyder att du behöver inte ha mushaf och läsa ur mushafen och så, utan det ska vara simpelt det du kommer ihåg. Därmed är det inte föreskrivet och inte önskat att du ska ha mushafen i obligatoriska böner. Men om en person skulle ha det, så är bönen gilt i alla fall. Ska vi spara liven, frågar någon? Nej, vi sparar inte liven. Nej, vad tycker ni som har varit inne i liven? Ska vi spara den eller? Trots att det har varit skumbild, keft ljud, laggat. Nej, det sparar inte det. Kaos, ljud, bild, allt lag. Jag ska se snart hur det ser ut. Ja, ah. Det bästa är om det kommer bra efter när man har stängt av liven. Tänk om det kommer färg och allt. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Om man gör 8 raka under tredjedelen av natten och avslutar med en witter, räknas då allt som witter eller de raka innan sista som tahajjud? Det är både tahajjud och witter, det är olika namn på hela bönen, inga problem. Men det är, man ska inte fastna på. Aho, vi glömde, jättebra. Kan man be sittandes utan att man har problem med ryggen eller något? Jag bara väljer att be sittandes, qiyam al-layl. Jag har inga problem, säger vi. Jag bara be sittandes. Man kan be sittandes, qiyam al-layl. Okej, syskon. Jag känner att vi har gått igenom ganska mycket informativt. Yani fakta om qiyam al-layl. För det är det den handlar om. Det här är ingen så här raqaiq dars, alltså så här, som handlar om det teske, alltså vad säger man raqaiq yani? Man kan prata om nattbönen på ett sätt att folk ska gråta och vilja be ikväll redan, förstår ni? Man kan prata så också om det här ämnet. Nu idag det var mer informativt. Vad är nattbön? Varför har den olika namn? När bes den? Hur bes den? Vad är dygden av att be den? Sen självklart så hoppas jag att efter såna här lektioner, om man är med från början till slut och lyssnar, att man yani ber, även om det är en witter. Folk uppe på Netflix, folk uppe på mobilen, TikTok, YouTube, överallt. En witter, en raka. Det kan alla göra. Det klarar alla av. Man måste ta sig själv i kragen, khalas. Jag ska be witter. Kämpa mot shaitan, be nattbönen. Bästa bönen efter, vad heter det, de obligatoriska bönerna.
Är det klart och tydligt, älskade syskon? Nu har vi ändå gått igenom nästan en timme över en timme live. Frågan är bara om nattbönen. Witter, nattbön. Måste man ha sovit för att be den? Det svarade vi på. Nej. Kan du spara liven, broder? Ja. Tummen upp. Bra. Alhamdulillah. Spara är ni snälla. Ja, ja. Klart och tydligt. Barakla fikum wa fik. Ja, mashallah, vi gick igenom allt viktigt om nattbönen. Kärlek och respekt till er, må Allah bevara er. Kärlek och respekt till dig också, må Allah bevara er. Okej. Nästa live blir förmodligen då de här andra ämnena. Om Bitcoin, krypto, dropshipping, jag vet inte vad allt det där, inshallah. Tänk måste man prata om dropshipping, krypto och allting som man har sämsta mobilen. Det kommer inte ens bild. Nej, mustahil. Nej. Det här är första och sista gången vi live så här. Det är första och sista med den här bilden. Bro, det är svart bild, 2023. Ja, alhamdulillah. Man kan få dua besvarat. Även om det inte är sista tiden av natten. Även om du gör dua nu på dagen. Du kan alltid få dua besvarat. Men om ni vill veta specifika tider, skriv på YouTube. Jag har en hel lektion. En påminnelse. Den heter vilka tider då dua accepteras. Skriv bara det. Och Musa Assal eller Islam.nu. Och inshallah ni kommer hitta en lektion som jag hade om ämnet. Ayyakumullah, alla älskade bröder och systrar. Wallahi, bara kärlek och respekt till er. Jag hoppas att jag ser många av er som bor i Uddevalla. Om ni är här, någon från Uddevalla eller Göteborg eller närliggande städer. Imran kommer, Sheikh Imran kommer. Jag kommer, Hassibé kommer. Jättefint. Och flera andra bröder också. Imran tar med sig några. Jag vill träffa alla mina syskon där borta. Bi'idnillahi ta'ala. Jazakumullah khairan. Barakallahu fikum. Wa subhanak allahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته